Hej, jag heter Ulf Egerstrand, författare till boken The Hen House. Jag började som vaktmästare, men blev sen finansdirektör. Jag förlorade allt, men kom tillbaka. Här kommer mina 7 tips att förbättra dina sparvanor. En sak till. Sätt dig själv först. Vi vet ju alla hur viktig lönedagen är här i Sverige. Pengarna är ofta slut, så den är helt avgörande för om vi ska klara oss eller inte. Så lönedagen är allt. Så om man då ska spara, ska man göra det sista dagen i månaden eller första dagen i månaden? Du ska sätta dig själv först. Börja med att spara pengar till dig själv. Det är därför det här till exempel uppesitta kväll med unga aktiesparare är så viktigt att titta på. För det ger dig också en input att imorgon då lägger jag undan pengarna den första dagen i månaden. Sätt dig själv först. Lycka till!